Allihopa, det är dags. Jag ska tävla i friåkning. Mamma, pappa, få inte panik nu. Jag ska inte köra på skidor, utan jag ska köra på snowboard. Så det kommer vara mycket, mycket lugnare. Det kommer inte vara lika stora klippor, inga tricks, bara ett åk ner. Men jag ska ändå försöka vinna, för jag tror jag har chans att vinna. Alla tittarna bara, nej, jag vill se att åka skidor. Alltså, fan, jag ska unsubba. Ja, fan, gör det då. Så här är det. Jag har inte slutat åka skidor liksom for real. Det är bara för stunden. Så jag har planerat nästa säsong att åka lite skidor. Så då får ni se skidor. Det här är full on tävlingssäsong på brädan nu. Det är Ride the Cow. Sen är det nordiska mästerskapen uppe i Riksgränsen. Ska man ta hem båda då? Som ingenting. Bara 3 månader på bräda. Det är så det ska vara. Nej, men helt ärligt, jag kan lika gärna förlora och komma sist. Men jag vet ju vad som krävs för att vinna. Det är att man ska kunna droppa, svänga och hitta sitt åk. Och det är det jag ska träna på i den här filmen. Hej! Järnvallen! Det är så jäkla fint. Jag har träffat på Anton här i backen. Och han har tänkt att droppa högsta. Högsta är en klippa på 18 meter. Det är liksom mandosprovet i Åre. Jag kommer inte droppa det. Jag ska ju träna på att droppa och svänga. Det här är liksom det sista man gör. Hobalien! Lycka till, du har det. Oh my god! Jävlar vad länge han var i luften. Oh Jesus! Nu så, han var ju så jävla länge i luften. Jag tänker, hur fan länge kommer jag vara? Ja, men det här är ju dubbelt så högt. Fy fan. Jävlar vad högt det är. Om du inte känner dig redo så kan du, finns ju andra dagar. Ja, men nu kör jag. Okej. Okay. Ja, 3, 2, 1. Woho! Här kommer chefen ju. Boom, mannen. Boom. Snyggt. Åh, jajamensan, jag tog ett modigt beslut att inte hoppa någonting, för min armbåge är fortfarande trasig. Åh, jag blir så mycket av ursäkt för det inte blev så mycket åkning i den här filmen. Jo. Nej, men om en vecka så ska jag börja åka igen, tror jag. Då borde den vara ganska bra. Så nu ska jag på behandling och få laser. Ja, hej då från mig. Så ses vi i nästa film. Och jag har ingen aning vad det kommer bli. Det kan bli vad som helst. Skidor, snowboard eller ett fasen. Det kan ju lika gärna bli sånt här tokigt som händer i vardagslivet också. Oh shit! Fel håll! Fel håll! Vilken håll!